Jag ska räkna ihop det här och lösa ekvationen. Så Det jag gör är att jag tittar på x:et. Jag har X på båda sidor. Jag vill bara ha x:et på ena sidan. Så var är x:et störst? X:et är störst på höger sidan. Så det jag får göra det att ta 0,1X där. 0,1X där. Då kommer de två att ta ut varandra. Och det jag har kvar då på vänster det är bara 180. Och Det här är lika med 0,9x minus 270. Så Sen får jag addera 270 på båda sidor. Och Det här då det blir 180 adderat med 270. Det blir 450. Det är lika med 0,9x. stycken x. Så Sen dividerar jag båda sidorna med 0,9 för att få xet ensamt här på, på högersidan. Så jag får ett x där och så har jag 450 delat med 0,9 och det blir 500 här. Så x är lika med 500.